för att det finns så många hästar och kompisar och sånt. Alltså det är en jättebra ridskola, men det finns bra kompisar. Jag tycker om BRS jättemycket. Det är kul. Jag tycker BRS är jättebra för man trivs, det är mycket kompisar och hästarna är jättebra. Och ja, det är mycket mark och ja, alla lärare är jättebra och de är roliga. Världens bästa ridskola. Man har jättebra kompisar och man har alltid kul när man är här. Jag vet inte. Allt är kul. Alltså det är liksom tävlingar och man, när man är med kompisar och liksom allting liksom. Det är jätteroligt här. Det roligaste som hänt var nog, det är nog alla övernattningar och sånt som man kan vara här. Det är så skojsigt med alla kompisar och hästar. Det var nog när jag blev skötare på pinnen. Det roligaste som har hänt på BRS, det var när jag ramlade av Dom Pedro på terrängen, för att jag är så lite medvis, så jag hoppade ett jättehögt hinder, men det gick lite fel så jag ramlade av och stukade armen. Ja, allting, alltså jag har bott i Tullinge och jag började rida här förut och jag har varit roligt, man har fått nya kompisar och det är askul. Det är nu alla hästar. Jag har alltid tyckt om hästar och det är så kul att rida. Jag skulle rida, absolut rida här. Det är såklart. Jag skulle verkligen välja här. För det är bäst här. Jag skulle faktiskt välja BRS för att det här är världens finaste och bästa ridskola, tycker jag. Så ja, jag ska alltid välja BRS. Vänta. Det är nog Jas nu, eller Pony är nog Jas. Och häst är Nick. De är bra. Rekommenderar jag att rida. Jag älskar Glenn och sen den här bollen. Ja, kan man skicka bollen? Ja. Jag tycker det är skitdåligt för att det här är, BRS var här först och det här är ett naturreservat och det är massa fornlämningar och det, vi var här först. Ja, vi är bäst. Det är jättedåligt för då kommer vi inte få kvar alla fina terrängbanor och ridvägar i skogen och fina åken och det. Jag tycker det är jättedåligt för att vi var faktiskt här först och då måste vi flytta hela anläggningen och vi kommer... Det kanske kommer innebära att vi kommer förlora elever. Jag tycker inte att det ska byggas en nöjdpark alls. För att jag vill inte att det här förstörs. Eller alltså jag vill inte att vi flyttar för vi har så här fina anläggningar. Ja. Och så jag tycker att det är jättedåligt för att då, alltså, det hela här stället kanske rivs och det kommer inte vara så fint. Och liksom några kanske försvinner. Liksom. Om man tittar på det här stället, det ligger så fint.